På scenen finns ett vitt kuvert. Och i det kuvertet ligger manuset som skådespelaren inte har läst innan föreställningen börjar. Den här föreställningen spelas av olika skådespelare varje kväll. Och ifall någon skulle höra det här så är den personen uträknad. Skådespelaren får nämligen inte veta någonting av vad som händer under kvällen. Imagine yourself being in an island. You want to communicate. What would you do? You would grab a bottle, put a message in the bottle and put it in the ocean. So yes, rabbit is a message in the bottle. The play itself is the answer of why I wrote it. Publiken får vara med om en gastkramande upplevelse, det kan jag lova.